har ju ett tema de här dagarna och det handlar om tidens ände och tidens tecken. Och vi nämnde om det igår, det är en märklig tanke att tiden helt plötsligt kan ta slut. Vi är ju vana vid att olika saker kan ta slut, men att tiden ska ta slut, det är svårt att förstå. Men Bibeln säger att det ska ske. Och det står också att Jesus ska komma igen. Och det där ska ske väldigt snabbt, står det också. Han ska komma som blixten. Alltså det ska ske stora förändringar, det ska ske snabbt. Ingen vet tiden och stunden. Och det enda vi har att göra, det är se till att vi är redo. Nu var det sagt att jag ska tala om bruden idag. Och det kommer nog att bli det också. Men det blir inte på det sättet som jag kanske hade tänkt från början. Det är ju så när man vill höra den helige ande tala, så kan det ibland bli lite omläggningar i programmet. Och det är väl bra. Vi ska börja då i Matteus 7. Och då är det Jesus som talar, och det här är en av hans liknelser som vi läste i söndagsskolan. Och har du gått i söndagsskola, så är jag övertygad om att du har läst om den här och sett de här två byggmästarna på kanske, ja, du är inte så gammal som jag, så att du har sett de här flanellograferna. Men så var det i min söndagsskola. Ifrån 7 och 24. Den som därför hör dessa mina ord och handlar efter dem, han liknar en förståndig man som byggde sitt hus på klippan. Regnet öste ner, störtfloden kom, och vindarna blåste och kastade sig mot det huset. Men det föll inte, eftersom det var grundat på klippan. Men den som hör dessa mina ord och inte handlar efter dem, han liknar en dåre som byggde sitt hus på sanden. Regnet öste ner, störtfloden kom, och vindarna blåste och slog mot det huset, och det föll samman och dess fall blev stort. När Jesus hade avslutat detta tal var människorna mycket förvånade över hans undervisning. Till han undervisade dem med auktoritet och inte som deras skriftlärda. Och när vi läser det här ordet så ser vi ju då de här två byggmästarna. Och man kan tänka sig att det här var ett villaområde. Det kanske var såna här hus som kan se ganska lika ut. Och så länge solen skiner och vinden inte blåser för mycket, så ser man ju egentligen ingen skillnad på det här. De står ju där bra, de här husen, och men så händer det någonting. Det står att regnet började ösa ner och det kom störtfloder. Och vindarna blåste och kastade sig mot husen. Och jag tror att det här är ett budskap till ändetidens kristna. För detta med störtfloder, det har med förföljelse att göra. Och de här vatten, det står störtfloden. Och vindar, vi vet om den heliga andes vind. Men det finns andra vindar som kan blåsa. Och vi lever verkligen i en tid där det blåser väldigt många olika vindar. Som vill få med liksom Guds folk bort från klippan Kristus. Bort från grunden. Som vill få hela huset att fara iväg. Och vi ser det här som sker, och det är oerhört tragiskt när man ser
liksom de som har stått fasta, och det har sett så oerhört säkert och stabilt ut, och helt plötsligt så kommer de här vindarna, de här kraftiga vindarna, och så får man så att säga med. I Hebreerbrevet, det andra kapitlet, första versen, så står det: därför måste vi så mycket mer ta fasta på det som vi har hört, så att vi inte driver bort med strömmen. Det är en varning verkligen till oss. Och då ska vi gå in i Uppenbarelseboken och så ska vi se. För att här hade vi alltså några då som byggde på klippan. Och så var det några som byggde på sanden. Och Jesus har ju nu talat om vad det här handlade om. Och vi vet från andra bibelsammanhang, skrift förklarar skrift, vad klippan är. Klippan Kristus, det är inte Petrus utan det är Kristus. Och vi har byggt på klippan Kristus. Därför så står vi stabilt när stormarna kommer. Men det var några som byggde på sanden. Det var de som hörde men inte gjorde. Sanden. Om vi går till Uppenbarelseboken och så ska vi titta där. När det står om vilddjuret då, som vi förstår, det handlar ju om antikrist och antikrists rike som växer fram. För att detta som står om vilddjuret, det är ju naturligtvis personifierat i antikrist, men det handlar ju om ett rike. Men då står det i sista versen i det 12:e kapitlet, alltså den 18:e versen, och draken, vem är draken? Det är djävulen, eller hur? Draken stod på sanden vid havet. Sanden har vi förstått från det förra bibelsammanhanget. Det var de som hörde men inte gjorde. Havet, det brukar stå för människohavet. Ofta i den betydelsen det upprörda havet eller den upproriska mänskligheten. Men här har vi alltså, draken har alltså sin operationsbas i världen, i tiden. Inte ute bland hedningarna, utan de som har hört Guds ord men inte låtit det så att säga förkroppsligas. De som har hört och hört och hört och hört men inte gjort. Och när jag ser det här så upplever jag att vi i den västerländska kristenheten är i stor fara. Om vi tänker på hur mycket det har predikats i våra länder, hur mycket Guds ord som har gått ut, och hur lite egentligen, om vi nu är riktigt ärliga, hur lite av ordet som liksom blir omsatt. Vi hör och hör och hör. Och vi är vana, det har blivit en vana för oss. Vi går och hör en predikan. Vi hör någon som talar. Och så går vi hem och så säger de, ja det var en god predikan. Eller nej, det där gav mig ingenting. Vad vi gör är att vi recenserar det som sägs. Men det blir liksom inte någonting som förkroppsligas. Johannes, han säger att han åt av bokrullen. Det var sött i munnen men det blev bittert i buken. Och det är alltid så, det är alltid svårare. Guds ord, det kan vara så härligt när det kommer till oss. Men just det där när det liksom ska förkroppsligas.
När det blir utmanande och vi känner att vi måste omvända oss. Och det finns liksom saker i ordet som verkligen vårt kött liksom reser sig och vi känner vi protesterar. Det blir en kamp. Men enda sättet att bli bevarad det är att vi ständigt böjer oss för ordet. Att vi ständigt när vi hör Guds röst omvänder oss. Att vi är lydaktiga och det ska naturligtvis inte ske bara som en slags uppfyllelse av någon slags plikt. Utan här kommer det in som har med den här kärleksrelationen att göra. Därför att vem är det som talar till oss? Och vilket förhållande har vi till honom? Är det så att den som talar är min brudgum och vän som vi sjunger i sångerna? Och vi är hans brud. Då är det ju kärleksbrev som vi läser. Då skriver han ju till oss i sin kärlek. Och han skriver därför att han älskar oss. Och han bevisar sin kärlek. Och ibland så tillrättavisar han och säger som han sa till församlingen i Efesus att du har förlorat din första kärlek. Och om du inte bättrar dig så ska jag komma och flytta ljusstaken från din plats. Och just det här, jag tror att processen på många håll har gått ganska långt. På sina håll så har ljusstaken flyttats. Och det är det vi läser om här. Den avfälliga kristenheten som har hört och hört. Men som har liksom förhärdat sitt hjärta. Vi brukar kalla för de värmeförhärdade. De som liksom har varit i ordets och andens atmosfär och gemenskap. Men som inte har låtit ordet gå in i sitt liv. Utan man fortsätter. Man har liksom delat upp sitt liv som gudstjänstlivet på söndagen och mitt privatliv resten av veckan. Men Gud, han vill att det ska bli ett förkroppsligande. Och det är där jag ser det här med bruden som så intressant och den undervisningen som finns där. Men vi ska läsa några bibelord först innan vi går in på det. Ifrån andra Thessalonikerbrevet. Andra Thessalonikerbrevet 2. Och från den andra versen. Låt ingen bedra er på något sätt. Till först måste avfallet komma. Och laglöshetens människa, fördärvets son, öppet träda fram. Motståndare som förhäver sig överallt, som kallas Gud och heligt. Så att han sätter sig i Guds tempel och säger sig vara Gud. Och så står det i 9:e versen. Den laglöses ankomst är ett verk av Satan och sker med stor kraft. Med lögnens alla tecken och under. Och med all slags orättfärdighet som bedrar de som går förlorade. Eftersom de inte tog emot sanningen och älskade den. Så att de kunde bli frälsta. Och så kommer den här hemska versen som jag nästan inte vill läsa. Därför sände Gud en kraftig villfarelse över dem. Så att de tror på lögnen. Och blir dömda alla dessa. Som inte har trott på sanningen utan njutit av orättfärdigheten. Ja, det här är ju sådana bibelversar som du inte hör varje dag
i predikningarna. Men det är trots allt en del av Guds ord. Och vi vill ha allt Guds ord. Och framförallt så vill vi att vi vill utifrån Guds ord finna den vägledning och korrigering som vi behöver få. Så att vi når fram till målet en dag. Så att vi inte står där självbedragna. Och liksom, I do it my way. Vi har liksom satt en egen agenda och vi gör allt eftersom vi själva tycker och tänker och som det känns bäst för mig. Som liksom präglar hela den här kulturen. Allting handlar om mig, jag och mitt. Men i den här boken så handlar det om någon annan. Det handlar om Gud. Det handlar om Jesus Kristus. Och att vi måste inordna oss. Vi måste så att säga böja oss. Omvända oss. Men samtidigt så är det inte bara detta att vi böjer oss. Utan det handlar om att Gud bevisar sin kärlek till oss medan vi ännu är syndare. Han sänder sin son Jesus Kristus. Så det handlar om att Gud älskar. Han älskar oss med en evig kärlek. Och det är det som är det så fantastiska med evangelium. Att Gud, han liksom kallar, han kommer inte och tvingar sig på en enda människa. Han våldför sig inte på oss. Men han kommer med sin lockande kallelse. Så säger han, kom. Alla som är törstiga, kom. Ni som arbetar och är betungade, kom, säger han. Men han tvingar ingen. Han kommer inte med något religiöst träldomsok och liksom vill sätta över oss och fånga oss i. Men han lockar med sin kärlek. Och när vi tar emot detta och kommer in så att säga i den här relationen så blir det naturligt att höra honom och att äta av ordet. Det står i Danielsboken så här, i det 11:e kapitlet, i den 32:a versen. Och det står också om det här som då har med den yttersta tiden att göra, om i den tid som vi lever. Vi måste förstå allvaret nu. Det går inte liksom att tro att man kan ta det så här lite lagom. Det går inte alls, för då går man förlorad. Det går inte. Det handlar om att ge hjärnet, att ge 100%. Om man inte gör det så kommer man att så att säga någonstans på vägen så kommer fienden att locka en till helt avfall. Och det är det som det står här. 32, vers 32, 11 kapitlet. De som har kränkt förbundet skall han med smickrande ord locka till avfall. Men de av folket som känner sin Gud ska stå fasta och hålla ut. Så det är två grupper. Det är några som kompromissar. Men det är några som känner sin Gud. Att känna sin Gud. I Johannes evangelium, det första kapitlet, så står det så här. I begynnelsen, ett och ett. I begynnelsen var ordet, och ordet var hos Gud. Och ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud. Genom honom har allt blivit till. Och utan honom har inget blivit till som är till. I honom var liv. Och livet var människornas ljus. Och ljuset lyser i mörkret. Och mörkret har inte övervunnit det. 14:e versen. Ordet blev kött. Och bodde ibland oss. Och vi såg hans härlighet. En härlighet som den enfödde sonen har av fadern. Och han var full av nåd och sanning. Så när vi talar om ordet så talar vi inte om
bara en troslära. Att vi ska utrustas med någon troslära eller någonting sånt. Utan det handlar om ett liv. Ett liv. Och det handlar om Jesus Kristus. Det är han som är ordet. Och ordet ska förkroppsligas. Ordet tabernaklade ibland, då står det egentligen i grundtexten. Sin boning ibland och sin boning i oss. När vi då tittar på det här, jag hoppas att ni kan följa med mig idag. Men när vi då ser på det här som har just med den här relationen att göra. Vi ger upp vårt eget, våra egna tankar. Vi böjer oss under honom, under hans ord och han som är ordet. Vi hör hans ord och vi gör. Vi hör och gör. Love is action. Det är inte bara ord att vi säger jag älskar dig, utan det handlar om att vi uttrycker den här kärleken. I första Mosebok, det andra kapitlet, så står det där i den 20:e versen. Men åt mannen fanns ingen medhjälpare som var hans like. Då lät Herren Gud en tung sömn falla över mannen. Och när han hade somnat tog han ut ett av hans reben och fyllde dess plats med kött. Och Herren Gud formade en kvinna av rebenet som han hade tagit av mannen och förde henne fram till honom. Denna är nu ben av mina ben och kött av mitt kött. Hon ska heta kvinna, till av man har hon tagits. Därför ska en man lämna sin far och mor och hålla sig till din hustru, och de två ska bli ett kött. Och det är faktiskt det här som det handlar om, en relation, att vi som var fjärran, vi som var långt borta, vi blir nu liksom inlämnade och vi blir en del i Kristi kropp. Genom att vi låter ordet, vi låter Kristus förkroppsligas i oss. Vi blir en del utav den här helheten. Och när Paulus han talar om det här i Efesierbrevets 5:e kapitel. Han tar fram just det här som ett exempel. I 5:e kapitlet. Så säger han så här att i 25:e versen. Ni män älskar era hustrur som Kristus har älskat församlingen och offrat sig för den. För att helga den sedan han har renat den genom vattnets bad i kraft av ordet. Det han ville ställa fram församlingen inför sig i härlighet. Utan fläck och skrynka eller något annat sådant. Helig och fullkomlig skulle den vara. På samma sätt är mannen skyldig att älska sin hustru som sin egen kropp. Den som älskar sin hustru älskar sig själv. Ingen har någonsin hatat sin egen kropp utan ger den näring, vårdar den så som Kristus gör med församlingen. Eftersom vi är lemmar i hans kropp. Därför ska man lämna sin far och sin mor, hålla sig till sin hustru och de två ska vara ett kött. Den hemlighet är stor. Denna hemlighet är stor. Jag talar om Kristus och församlingen. Och när alltså Paulus citerar här ifrån första Mosebok, så talar om att här finns det en hemlighet i det här. Det är inte gott för mannen att vara alena. När vi läser Bibeln så förstår vi att hela historien handlar om en sak. Att finna en brud till sonen. Vi ser det redan från första Mosebok. Och vi ser detta med brudetemat rakt igenom hela Bibeln. Höga visan och Rebecka och alla de här, Isak och Rebecka och alla de här bilderna som vi har. Och sista
kapitlen i Uppenbarelseboken så är det anden och bruden som säger kom. Så vi har det rakt igenom hela Bibeln. Så att vad det handlar om när vi talar om det här, att höra ordet, att göra ordet, så handlar det om någonting mer än att ta emot en undervisning, att få en intellektuell förståelse, att omfatta en troslära, att kalla sig kristen därför att man har en trosbekännelse och någonting annat. Det handlar om en kärleksrelation. Det handlar om att bli ett kött tillsammans med Kristus. Att bli en del av hans kropp. Och därför så ska vi liksom äta av hans kropp. Äta av hans ord. Äta utav detta så att det kan, det står att vi ska växa upp. Det handlar om en process, det handlar om en utveckling. Men att ständigt så att säga så går vi framåt på den här vägen. Vi stannar inte någonstans, för den stund vi stannar så går vi bakåt. Det finns liksom inget sånt där status quo i Guds rike. Det går inte att ta en paus och säga nu tar jag och lugnar ner mig lite grann. Nu läser jag inte Bibeln så mycket eller ber. Jag menar inte med aktiviteter, de kan nog vara lite stilla ibland. Men just detta som har med att vårda det andliga livet. Vi kan inte ta en paus, för genast så finns det en annan ande som är där. När det blir tomt och när det blir vakuum så kommer det för att fylla tomrummet. Världens ande. Älska inte världen eller det som är i världen. Och vi vet att den här kärleken, Kristi kärlek, det är faktiskt också en svartsjuk kärlek. Vi ser många exempel på detta, hur Gud i gamla förbundet talar till sitt folk och liksom bara liksom uttrycker sin, jag ska väl säga, sin förtvivlan och sin förfäran över att hans folk inte vänder sig till honom utan börjar vända sig till alla möjliga avgudar som de andra folken tillbad. Och det står att Gud liksom har en svartsjuk kärlek. Och som han hade då, så har han också nu. När han ser ner på jorden och ser sitt folk, så vill han att vi ska göra upp med den här världens och den här kulturens avgudar. De ska inte ha inflytande av oss. Och därför så får vi hela tiden komma till ett reningens bad i kraft av ordet. Ständigt så kommer ordet, och ordet verkar i oss på det sättet att det är skarpare än något tvegat svärd. Så det åtskiljer själ och ande, märg och ben, och en domare över hjärtats uppsåt och tankar. Det verkar i oss och rensar ut skräpet, rensar ut slagget så att det blir ädelmetall. Så verkar ordet på oss. Och den som inte utsätter sig för detta, den lever väldigt farligt och är inte redo när Jesus kommer igen. Vi måste leva i ordet. Och när jag säger måste, så kan det låta som att vi kommer in på det här med plikt igen. Men det är verkligen så att det handlar om att vi får den här kärleken till Jesus i våra hjärtan. Och det står att han ska komma och hämta dem som älskar hans tillkommelse. De som älskar hans tillkommelse. De som älskar hans ord. De som älskar gemenskapen, bönegemenskapen tillsammans med honom. De som lever för honom. De som inte så att säga bekänner någonting med sina läppar, men med sina hjärtan är långt ifrån honom. Och Paulus säger, rannsaka er själva, säger han. Och pröva er om Kristus verkligen bor i er. Hur är det? Hur är det med oss? Vi kanske kan
kanske kan uppträda för varandra och som att allting är bra och allt är frid och fröjd. Men det finns en som ser rakt igenom oss. Det finns en som känner våra hjärtan. Och inför honom så får vi göra upp. Inte därför att han, så att säga, nu kommer då som den här domaren, utan han kommer. Han kallar, han vädjar till oss med sin kärlek. Och vi ser de här bilderna, vi ser i Höga visan hur han liksom kommer till bruden. Hon hade lagt sig och sova, och så kommer han och knackar på dörren. Och hon har lagt sig bekvämt och lagt sig där i sängen, och så kommer han. Och uppenbarligen har det hänt någonting i brudens hjärta. Nej, jag orkar inte öppna. Men så händer någonting. Han sticker ner handen i brevlådan. Visar sin hand. Och då är det någonting som händer. Och så är det, vet du, när vi ser den där sårmärkta handen. När vi ser vad han har gjort för oss. Hur han i sin kärlek, hur han bevisar sin kärlek. Medan vi ännu var hans fiender. Så låter han spikarna gå rakt igenom sina händer och sina fötter. Han låter sig hängas på det där korset för din och min skull. Han ger det yttersta beviset på kärlek när han hänger där. Kan det tala till våra hjärtan? Kan det värma våra kalla hjärtan? Kan det göra att vi säger nej? Jag säger nej till världen. Jag säger nej till allt det andra. För jag vill följa dig, Jesus. Jag vill följa dig, jag vill gå din väg. Jag vill att det ska vara din kärlek som ska få regera i mitt hjärta. Jesus, jag vill bli mer och mer ett med dig. De två ska bli ett kött, står det. Och Paulus, han talar om det här. Han säger att det är liksom den hemlighet som ligger här i är stor, säger han. Alltså det finns någonting här i den här, vad ska man kalla, brudmystiken, brukar en del säga. Men jag aktar mig nog lite för att använda sådana ord. Det här är liksom inte att försöka fördjupa sig i någon slags oklarheter eller att dyrka det outgrundliga eller några slags mystiska och hemlighetsfulla saker. Liksom det här gnostiska som vi kan hämta liksom från kyrkofäder och annat. Utan det här handlar om en ren kärlek till Jesus Kristus. Att hjärtat får renas. Det finns ett blod som tvättar oss rena. Vi kan uppleva allesammans att det finns brister. Och vi har, så att säga, inte varit. Vi känner att jag skulle verkligen önska att jag hade, eller att jag älskar Jesus mer. Så kan man känna. Men så kommer den helige ande och gör bilden av Jesus levande igen. När vi ber om detta, Jesus kom, förnya mig den helige ande. Och så kommer den helige ande och det står att den helige ande målar bilderna. Halleluja. Den helige ande målar. Man hade inte kameror på den tiden. Men man hade duktiga konstnärer. Och den helige ande är en oerhört duktig konstnär som målar Kristus. Inte sådana här tavlor som du ser upphängda i kyrkorna. Men när man liksom får den här bilden, man ser vem man verkligen är. Se, liksom få se, upptäcka
nya sidor, upptäcka, man läser ordet och så ordet, halleluja, vi läser ordet. Och ordet inte bara blir det där som jag säger, som den här trosläran, utan ordet, vi äter ordet, vi förkroppsligar ordet, vi förvandlas av ordet, vi böjer oss under ordet och vi växer upp. Det är mat som gör att vi får näring så att vi växer upp till Kristus. Halleluja. Och halleluja. Så att när vi talar om bruden så tror jag att det här är det handlar om. Den här uppriktiga troheten mot Jesus Kristus. Och det här att just ordet får bli oss så kärt. Det är hans kärleksbrev. Det är det han skriver. Det brudgummen skriver till sin brud. Jag vill verkligen ta vara på det. Jag vill verkligen läsa de här breven. Jag känner, det är inte som att läsa någon lagtext eller någon liksom dogmatik eller någonting. Utan kärleksbrev läser man på ett annat sätt, eller hur? Ja. Har ni varit kära någon gång? Jag minns att vi skrev mycket brev. Kristina bodde långt bort innan vi gifte oss, 35 mil emellan. Det var flera brev varje vecka. Och de där breven, liksom det var ju det man liksom levde på. Husch. Och så kom det liksom någon, eller rättare sagt när jag var ner och hälsade på någon gång, och så hade jag med mig kameran naturligtvis och tog kort. Jag var ju tvungen att ha några bilder som jag kunde titta på också. Så kom jag hem till kompisen här. Kolla här. Liksom. Och därför att det var en förälskelse som så småningom ledde fram till kärlek. Och det är det här som det handlar om. Det är det här som det här handlar om. Det är inte en troslära. Det är inte dogmatik. Det är inte teologi i första hand. Utan det handlar om kärleksbrev ifrån brudgummen till bruden. Och vi måste ta vara på det och älska det. Älska ordet och låta det påverka oss, forma oss. Och få oss bort så att säga ifrån det som... den prägel som kulturen har satt på oss. Och där vi har delat upp livet, som jag sa tidigare, i så att säga det kristna livet som har med gudstjänster att göra. Sen lever vi vårt privatliv i stort sett som alla andra där ute i samhället. Gud, han vill att vi ska bli en motkultur i den här världen. Vi ska representera Guds rike där Jesus Kristus är konung. Han är min kung, han är min herre och allt det han säger, det vill jag göra. Allt det han har sagt, det vill jag att det ska forma mitt liv. Att det ska verkligen förändra mig så att jag så att säga till slut blir lik honom. Halleluja. Och det står om någonting fantastiskt. Och Paulus talar om att bli en ande med Gud. Halleluja. Herren säger till sitt folk i Hesekiel 16:8. Jag gav dig mitt trohetslöfte och ingick förbund med dig, säger Herren. Du blev min. Och i Jesaja 62 så står det: som en brudgum fröjdar sig över sin brud, så ska din Gud fröjda sig över dig. Halleluja. Halleluja. Så det här är Guds eviga plan. Ända från första Mosebok. Där vi ser... det är inte gott för mannen att vara alena. Kött av mitt kött, ben av mina ben, Kristi kropp. Han är huvudet, vi är kroppen, fullständigt förenade med honom.
Det finns inget uppror. Inget ego som sätter sig emot. Utan vi ser fram emot den där dagen då vi ska få möta honom. Och här har vi alltså den stora skillnaden. Jag ska säga det här till slut nu. Här har vi alltså den stora skillnaden mellan bruden och skökan. De som byggde på klippan. De som bygger på sanden. Här ser vi den stora skillnaden. Det handlar om kärlek. I båda fallen. Skökan älskar antikrist. Älskar den här världen. Men bruden älskar Kristus. Älskar hans ord. Och där går skiljelinjen idag. Hur mycket man än kallar det kristet, så går skiljelinjen där. Rakt igenom sammanhangen. Rakt igenom kristenheten. Så det handlar om hur, vart är mitt hjärta vänt? Är det till världen? Världsordningen, denna tidsålders Gud? Eller är mitt hjärta vänt till Jesus? Älskar jag ordet? Lever jag i anden? Lever jag det här livet tillsammans med Jesus? Där går skiljelinjen. Och det kommer att bli mer och mer uppenbart. Och till slutet så blir det så här. Vi ska nu läsa till slut här i Johannes uppenbarelse. Så står det att det är en oerhörd katastrof som kommer att drabba den del av kristenheten som så att säga har gått från att vara en brud till att bli en sköka, en otrogen, en hora. Det står beskrivet i Uppenbarelseboken 18. I den andra versen. Fallet är det stora Babylon. Det har blivit en boning för onda andar. Det har inte alltid varit så. Men det har blivit en boning för onda andar. Ett tillhåll för orena andar. Ett näste för alla orena och avskyvärda fåglar. Till av hennes otrucks vedersvin har alla folk druckit och jordens kungar har bedrivit otukt med henne. Och jordens köpmän har blivit rika genom hennes omåttliga lyx. Och jag hörde en annan röst från himlen säga: gå ut från henne, mitt folk, så att ni inte tar del i hennes synder och drabbas av hennes plågor. Det finns alltså ett folk som Gud kallar på. Kom ut! Kom ut ur de här religiösa systemen. De här institutionerna som har byggts upp. Som inte handlar om en kärleksrelation till Jesus Kristus. Utan så mycket mer handlar om en slags inomvärldslig makt. Men så kommer domen. Och så står det i 19 kapitlet. Så hörde jag liksom en mäktig röst från en stor skara i himlen säga: halleluja. Frälsningen och äran och makten tillhör vår Gud. Ty sanna och rättfärdiga hans domar. Han har dömt den stora skökan som fördärvade jorden med sin otukt. Och han har utkrävt hämnd på henne för sina tjänares blod. Än en gång sa han: halleluja. Och röken från henne stiger upp i evigheternas evigheter. Och de 24 äldste och de fyra väsna föll ner och tillbad Gud som sitter på tronen. De sa: amen, halleluja. Och från tronen kom det en röst som sa: prisa vår Gud, alla hans tjänare, ni som fruktar honom, både små och stora. Och jag hörde liksom rösten från en stor skara, likt bruset av stora vatten och dånet av kraftig åska. Och de sa: halleluja, Herren vår Gud, den allsmäktige, har blivit konung. Du kan alltså på de här verserna läsa halleluja 4 gånger. Jag kan upplysa om att det enda stället i Nya testamentet där det står halleluja. Och här kommer det 4 gånger. Varför då? Därför att skökan har blivit dömd. Hon som fördärvade jorden. Och det är faktiskt så. Det är kusligt. Men när detta får ett slut, vad händer då?
Låt oss vara glada och jubla och ge honom äran, till lammets bröllop har kommit och hans brud har gjort sig redo. Här kommer bruden. Här nu är liksom uppgörelsen klar med denna kompromissande sköka. Nu träder bruden fram. Nu är det dags. Bröllopsborden är redan dukade. Jesus har hållit på i 2000 år. Ordnat. Det kommer att bli otroligt. Lammets bröllop har kommit och hans brud har gjort sig redo. Och åt henne har givits att klä sig i skinande rent linnetyg. Linnetyg som är de heligas rättfärdighet. Och ängeln sa till mig, skriv. Saliga är de som blir bjudna till lammets bröllopsmåltid. Och han tillade, dessa Guds ord är sanna. Och jag föll ner för hans fötter för att tillbe honom. Men han sa till mig, gör inte det. Jag är bara en av dina medkännare. Vi ska inte tillbe någon annan än Jesus. Varken Maria eller några helgon. Gör inte det. Jag är bara en medkännare till dig och dina bröder. Som har vittnesbördet om Jesus. Gud ska du tillbe. Ty Jesu vittnesbörd är profetians ande. Halleluja. Så att vi har mycket underbart att se fram emot. Om vi har så att säga överlämnat oss helt och fullt åt Jesus. Men lika fruktansvärt är det. Om vi inte har gjort det. Därför så är det så viktigt. Tiden är kort. Jesus kommer snart. Låt oss rensa ut allt skräp och se till att vi blir rena. Det finns ett blod som renar. Vi får komma, vi får böja oss, vi får omvända oss. Hur kristna vi än är i vår bekännelse så får vi omvända oss till honom. Och låta honom utföra sitt verk i våra hjärtan. 100% för Jesus. Inga hemliga rum där vi skriver privat. Vi öppnar upp alla hemliga rum i vårt hjärta och säger Jesus kom in. Rensa helgedomen. Halleluja. Amen. Tack Jesus. Att du kommer Herre och du renar din brud. Du rensar och renar din brud Herre. Tack Herre för en tid Herre, framöver Herre, då det ska stå klart Herre, då det inte ska vara så diffust och så många dimmor Herre, då det ska vara så oklart och otydligt Herre. Låt det bli väldigt tydligt Herre. Tack att du förenar ditt folk Jesus. Tack för bröden Herre som ska stå fram Herre. Tack för ett nätverk som växer fram Herre av brudesjälar Jesus. Halleluja, över hela landet Jesus. De som har gjort upp med denna tidsålders Gud Herre. Med världens ande Herre, med kulturen Herre. De som bara vill höra dig Jesus. Och de som så att säga har överlåtit sig, omvänt sig och bara vill höra vad anden säger till församlingen. Tack Jesus att du rör vid oss. Amen.